Rocky, look over here. Ah! Resan till Apex Flight School vid sjön Wislaw Lake i Alaska gick via Stockholm, Frankfurt, Vancouver och Anchorage. Att flyga Boeing 777 över Atlanten är rätt bekvämt. Totalt i hela Alaska lär det bo 550 000 människor på en yta som är lika stor som hela Europa. Det passar mig perfekt. Av dessa 550 000 bor cirka 350 000 i huvudstaden Anchorage. Martin från flygskolan hämtade upp mig vid flygplatsen i Anchorage. Och jag reagerade över de höga bergen runt omkring. Jag tyckte det var jättehöga berg. Men Martin sa det här är inga berg, det här är kullar. Snart ska du få se riktiga berg. På vägen från flyget till Anchorage åkte vi via en flygverkstad där det stod ett 10-tal bivrar i varierande stadium av reparation. Mycket intressant. Det finns totalt 9800 flygplan registrerade i Alaska enligt Google. Ett flygplan per 73 personer med andra ord. Överför vi det till åländska förhållanden så skulle det fyllas 412 flygplan på Åland. Jag bodde i en lägenhet ovanför hangaren med utsikt över Lake Wislaw och flygplanen som låg och guppade nere vid kajen. Fantastiskt vackert, fantastiskt ställe. Avskilt, nästan inga grannar. Grannfamiljen runt omkring bryggan, de hade alltid företräde. Om vi kom in med flygplanet så fick vi snällt vänta till grannfamiljen hade flyttat på sig. Så vi inte störde dem. Drömmen att flyga på sjö i Alaska är flera tiotals år gammal. Och jag har hela tiden letat efter en lämplig flygskola. Ända till jag hittade Flight Shops YouTube-klipp där han flyger med Martin Hinshaw. Direkt kändes det bra. Det här vill jag ha. Så jag tog kontakt med Martin via mail. Vi blev snart vänner på mailen. Och efter ett tag så bokade vi in en tid. Och så åkte jag dit i början på juni 2022. Det var en helt fantastisk resa. Helt fantastiska människor. Helt fantastisk plats. Helt fantastiska flygplan. Everything just great. Efter över ett halvt dygns resa var man ganska mör och jetlaggig när jag kom fram. Så jag fick vila ett par dygn. Och sedan började vi flygningen med Supercube. Vi flög cirka 4-5 timmar, landade på olika sjöar runt omkring och jag fick se Alaska från ovan. Ibland vill man flytta planet, dra upp det från sjön och in i hangaren. Då använder man en sån här manik. Helhydrauliska behöver aldrig stiga ur. Man bara lyfter upp planet och så drar man iväg. Hej och hon. Bra minneslista för alla flygare. Den här kan man dra lite nu och då. Det är GUMPS, Gas Undercarriage Mixture Prop Safety. Före jag flög första gången över Alaska läste jag den här listan på obligatorisk överlevnadsutrustning som ska finnas med i flygplanet. Och tyckte då att det var lite overkill. Men efter att ha flugit över ödemarken och sett hur det ser ut så inser jag att den utrustningen är väldigt välmotiverad. Det är långa avstånd, inga grannar, ingen telefontäckning. Man kan bli där ute i dygn om någonting inträffar. Egen ör, Beaverlight och Single Engine Denali. Vill man ha ett flygplan i Alaska då tar man ofta ett gammalt flygplan som man strippar ner till grunden och sen så bygger man upp ett nytt med alla de finesser man vill ha. Det här exemplaret är nedstrippat till grunden och nu ska det plockas upp med allt lullull och alla finesser som finns.
Så om ett par år så ska det flyga igen. Okay, sportsmen's. Monster Cub. Normal certified cub. Skinny Alaska pilot and hunter. Big Finnish fisherman. Alaska sheep. In case you don't see one tomorrow on an airplane, now you can go and see a sheep. And then what else is from Alaska there? Oh, they're a big one. Moose, bison, deer, but that's not from that's Mountain Lion. Okay, from Montana. Sneda lampor på en bro över en flod. Varför det? Jo, det är därför att om du tänker landa på floden men du kommer inte ner utan måste dra på och gå om, så är lamporna lite lägre när du ska klättra över. Så det är gjort för flyget också. Allting är flyg i Alaska. På vägen ner till Whittier åker man genom Anton Anderson Memorial Tunnel. Den är 4 kilometer lång och delas med tåget. Så att tåget åker ena halvtimmen fram och åter och bilarna åker nästa halvtimme fram och åter. Till Whittier åkte jag från Wasilla med bil. Det tog cirka 2 timmar, 3 timmar kanske. Men där finns det också brunnsborrare och det finns finska ishockeyspelare. Och god mat, jättefin restaurang, verkligen rekommendabel. Kraftigt byggd, det är ingen risk att den ramlar över huvudet på oss. Skylten som båtuthyraren har säger allt om Alaska-stil. Att I'm out fishing, call me if you want something. Easy going. Åländsk flygelev efter att ha käkat lunch på In at Whittier. Aircam är ett annorlunda flygetyg. Det är gjort för sightseeing och filmning. Man har en otrolig ostörd utsikt från framsits. Det sitter 2 stycken påskjutande råtaxmotorer. Och Martins dragmaskin var jag imponerad av. Radiostyrd. En 2 timmars tripp gjorde vi med Aircam österut från Anchorage sett. Över bergen, landade på ett par små sjöar allra längst bort. Öster om Whittier. Vi förväntade oss att se valar men de ville inte visa sig just den dagen. Däremot svartbjörn och mos såg vi flera stycken. Det är lite häftigt. Anchorage ligger på samma breddgrad som Åland faktiskt. Att flyga Aircamen var lite speciellt. Den hade ju 2 motorer. Det var ju första gången i mitt liv jag hade flugit 2 motor. Men de behandlades som en. Man körde ju bägge jokarna tillsammans. Och de sitter så nära ihop så det blir ingen differential power. Det gick inte speciellt fort. Jag tror vi markade sig omkring 70 knop, 80 knop. Det är ingen racermaskin, det är ingen lång racermaskin. Men perfekt för sightseeing och filmning. Magisk känsla när du kommer upp över ett högt berg och sen är det stup kanske på 1000 meter eller mer. Det är mycket snö och is uppe i bergen trots att det här är filmat i början på juni. När jag senare flög över landet så var det ju ödemarker och sjöar och stugor ute vid sjöar som endast var tillgängliga med flyg. Man äter flyg, man lever flyg, allt handlar om flyg. Flygplan har bland annat företräde på alla vägar. Det är lagstadgat.
Det finns till och med parkeringsplatser på flygplan vid större vägar. Så flygplan som måste landa på vägen, så kan taxa åt sidan och parkera, komma undan från trafiken. Så ska det vara. Här smyger vi längs med kusten eller längs med stranden på den här lilla sjön. För här ska det finnas svartbjörn och mos. Och vi såg också någon, plus någon människa som var ute och hajka med ett kanot. Att flyga på sjö, det är magiskt. Det går utanpå allting annat. Det är verklig flygning. Du har ingen mittlinje på fältet, du har ingen bas, du har ingen final. Utan det får man lägga upp i huvudet. Det var en snygg landning. Det var faktiskt jag som gjorde den. Och det här var också en glassy water landning. Det är ju perfekt med hjul med amfibieflottörer. Du kan landa både på vatten och land. Och man kan också, som synes här, så taxar vi ut från land och taxar ut på vattnet. Drar upp hjulen och så iväg. Sen gäller det att se till att man har landningsstället uppe när man ska landa på vatten. Annars blir det kullerbytta. Well, the weather is cooperating, so we got that because Everything is it cooperating. can be very, it can be wet. Talkeetna är en liten by mitt i skogen. Man får en känsla av gammal amerikansk westernfilm när man kommer här. Det var en härlig feeling. Folk kom och gick och ingen hade bråttom. Hit var vi käka glass och en kaffe och så åkte vi hem igen. Här finns det också en sjöflygskola. Martin stod för resan och jag stod för glassen till Talkeetna. Det var en bra deal. Resan till Denali gjorde vi i Klints Cessna 185 från 1963. Det kan man inte tro när man ser den. Fantastiskt underhållet, perfekt skick. Vi startade från Lake Wisna och gick direkt upp till 6500 fot. Och vi hade en timmes flygning upp till Denali.
hade inga möjligheter att klättra över, utan vi fick flyga in mellan bergstopparna. Vilket var en fantastisk upplevelse. Planet är utrustat med all tänkbar elektronik som inte jag var bekant med, så att det blev i princip Klint som flög. Jag höll i åken och Klint skötte resten. Man tappade alla referenser, hade ingen aning om jag var långt ifrån bergskanterna eller om jag var nära, om jag var högt eller lågt. Jag tyckte bara att vingspetsen var väldigt nära bergstupen. Men vi klarade ju oss, jag sitter ju här. Man tror inte att man är på planeten Tellus. Det är något helt annat än vad vi är vana att se hemifrån våra trakter. Det finns inte ett grönt grässtrå, det finns absolut ingenting annat än berg och is. Det är en okontrollerad luft, väldigt mycket trafik, så väldigt mycket radioprat för att alla ska hålla reda på var alla finns och vad alla gör. I radiotrafiken är ju vi vana att ange call sign, men det gör man inte där, utan där säger man Red Beaver eller Cessna 185 eller vad man nu säger. Det är för att när man ser varandra så ska man veta att där är den och där är den. Annorlunda radiotrafiken vad vi är vana vid. I något tillfälle sa jag till Klint att nu får du flyga, för nu vill jag bara titta och kanske filma lite. En fantastisk upplevelse. Om någonting skulle gå på tok här, är det ju bra med överlevnadsutrustningen vi hade med. Det var en stor ryggsäck per person ombord. Så var och en hade ansvar för att man hade det med sig. Alltid. Mycket säkerhetstänk, mycket rutiner. Ingenting lämnat av slumpen. Ingen cowboyflygning. Här gjorde vi en lågsniff över en polare till Klint och Martin. Enström helikopter. En tvåsitsig. Tyvärr hade vi lite dåligt väder den dagen. Det småregnar lite som vi ser. Stor del av Alaska är antingen helt kallt eller bevuxet med buskar och låg skog. Jag har endast flugit helikopter i 32 minuter. Då var det Robinson 44. Det här är en Enström, någonting helt annat. Här flög inte jag. Jag bara åkte med och beundrade utsikten. Levde med. Martins kunskap och hans vilja att dela med sig av sin kunskap var fantastisk. Wow, there is Candice. Yeah. Lake Hood, världens största sjöflyghamn,
alldeles intill flygplatsen i Anchorage. Här finns, tror man, 5-6 tusen flygplan stationerade på marken och i vattnet. Kontrollerad luft, men du behöver ingen färdplan. Det är bara upp och flyga och tala om vad man gör och var man är. Det var från början 2 sjöar som är muddrat emellan så att det bildar nu en stor sjö. Där det gamla näset var mellan sjöarna har man lämnat en ö som heter Gull Island. Och där på ena sidan där får man bara taxa med flygplan och på andra sidan så får man starta. Det finns 3 banor, icke utmärkta banor, men 3 på kartan finns det 3 landnings- och startbanor på de här 2 sjöarna. Här har vi Kennedy står för flygare. Det finns allt. Behöver man en vinge till en Supercup så är det bara att gå in och köpa en vinge och betala hem och montera. Motorer såg jag inte, men allt övrigt fanns. Utrustning för att leva och bo i fjällen. I Europa finns det mig veterligt endast 2 butiker som säljer flygplanstillbehör. I Anchorage finns det 6 stycken. De flesta av beställningarna vi gör från Europa kommer från de här butikerna i Anchorage. Det finns allt. Det finns nytt och begagnat. Propellrar, vingar, undercarriage, instrument, digitalt, analogt. Där kunde man gå i många dagar. Bara titta. Flygmuseet i Anchorage, det kunde man prata länge om. Där finns det mycket flyghistoria. Skidor, motorer, luftvärdiga flygplan. Sådana flygplan som inte har varit luftvärdiga på 50 år. Kraschade flygplan. Allt som har med flyg att göra. Utanför står en Grumman Vidgeon. En sån hade jag också velat flyga eller åka med. En sån åkte jag med på 60-talet med vår granne Levi Hellberg. På flygmuseet tillbringade jag en halv dag. Här hängde jag med i bivern och Martin ska checka ut en annan pilot på bivern. Jag fungerar som barlast och filmare. We're going to turn on master avionics, so we don't have to talk to anybody yet. And a hard right rudder. And then when you're ready, you can bring it up.
inflygningen på Beaver är att flyga den med full last. Här lastade vi in grus och cement så vi fick max startvikt, vilket är 2700 kilo på planet. Startsträckan blev något längre med full startvikt, men det var gott om power i nosen. Så inga problem. Beaver är ett fantastiskt flygplan. Alla pratar om Beaver med vördnad. Det är inte endast ett flygplan, det är en ikon. Totalt har jag 2,8 timmar Beaverflygning från vänster stol och ett 10-tal landningar. Det här är första gången jag sitter i vänster stol på en Beaver. Jag får lite assistans av Martin. Beaver byggdes i cirka 1600 exemplar från 1947 till 1967. Och de allra flesta flyger ännu. Man säger att det går inte att bryta sönder en Beaver i luften. Du måste köra den i backen om man ska få sönder den. Det är ett välbalanserat flygplan. Det är något av en ikon. För när människor är utsatta för väder och vind, kanske strandsatta någonstans, då är det alltid en Beaver som kommer och hämtar den. Och klarar man inte av det med en Beaver så då går det inte helt enkelt. Det finns alla delar finns att få och köpa till det Beaver. Det finns efterhands tillverkat också original. Den här individen är från 1956. Det kan man inte tro när man ser den. Här var det träning, start- och landningsträning på olika sjöar. De ser pyttesmå ut från luften. Men så sa men det här går ju inte. Jo, sa Martin. Det här jag kan starta och landa 2 gånger på den här sjön. Inga problem. Det är ganska marigt att lägga upp landningsvarvet, eller hela trafikvarvet. Man har inga fasta punkter, utan man måste lägga upp varvet i huvudet. Och blekelandningar är ju speciella då. Ställer man in det på 45 knop och 150 fot per minut. Och så väntar man till det tar vatten. Då det inte går att bedöma hur högt man är. Ingen hade åsikter om att det flyger och flygplan och att det väsnas. Utan alla tittar upp och tittar, men titta där kommer det en sån och där kommer det en Cessna och där kommer det en Beaver och där kommer det en Super Cub. Alla var intresserade av flyg. Alaska är en fantastisk upplevelse. Apex Flight School, också en fantastisk upplevelse. De människorna jag träffade, vänner för livet, minnen för livet, kunskap för livet, naturen, vyerna, flygningen. Alaska is fantastic.